Pernilla Porsvant, vad händer imorgon för dig? Det är officiellt min sista arbetsdag, för sen går jag i pension. Jag har ju jobbat 2 år på övertid redan. Och du jobbar ju på Viadidakt och har gjort sedan förvaltningen bildades. Vad har dina uppdrag varit under den här tiden, de här 12 åren? Ja, till och med innan förvaltningen bildades, för då tillhörde vi personalkontoret och då blev jag anställd som utbildningsledare. Och min chef var Gunilla Magnusson, för hon var utbildningschef i kommunen. Det var Solveig Hedbris och Gunilla Magnusson och jag, och vi satt i AVA-huset på den tiden. Sen när förvaltningen bildades 2001 och man flyttade hit, då var jag tjänstledig faktiskt. Och jobbade bara 5% i månaden och kom hit och tittade till er. Men det var för att hålla kontakten, för att jag visste att jag skulle komma tillbaka. Men då när vi började då i AVA-huset, vad var ditt uppdrag? Vad gjorde du då? Oj, vi planerade personalutbildningar. På den tiden, vi hade inte datorer, utan man gjorde ju allting manuellt. Men ni hade en fax, för jag vet att det finns någon berättelse om dåvarande personalchefen Håkan Gustafsson om någon fax. Ja, det var så här att personalen ville ha en egen fax på lönekontoret. Vi satt ihop med lönekontoret och det skickades ju väldigt mycket på fax. Nu pratar vi 80-tal. Ja, och då sprang man upp på tredje våningen, för där fanns det på tekniska en fax. Och vår personal tyckte att de ville ha en egen fax. Och det tyckte personalchefen var helt onödigt. Men sen fick vi en fax och den gick ju varm på dagarna utav alla papper som skickades och togs emot. Så det var nödvändigt. Och sen var det datorisering i kommunen och det var massor med utbildningar. Kommer jag ihåg, och du kommer att rådda i dem. Det fattades ju ett beslut att all personal skulle ha grundutbildning. Så varenda förvaltning och varenda anställd skulle ju lära sig hur man använder en dator. En del förvaltningar, där hade man ju datorer på kanslierna eller på kontoren. Men alltså vårdbiträden och förskollärare, de hade ju inga datorer. Alla skulle gå grundutbildning. Och sen berättade du, sen var du tjänstledig där ett tag och så kom du tillbaka och sen fick du ett annat uppdrag här på Viadidakt. Den nämndsekreterare som fanns på förvaltningen, Solveig Rosén, hon gick i pension. Och jag fick frågan utav Helene Björkqvist som då hade blivit förvaltningschef. Gunilla Magnusson hade ju lämnat och hade fått ett annat jobb. Och Helene, hon undrade om jag kunde tänka mig att ta över. Eftersom jag då hade jobbat mot en politisk organisation i Östergötland då när jag var tjänstledig, så tyckte hon att det kunde passa bra att jobba åt nämnden. Och det har jag gjort sedan dess, och det har varit ett jätteroligt uppdrag. Varje nämnd är ju personuppgiftsansvarig och då ska det finnas ett personuppgiftsombud, PUL-ombud, och det har jag varit. Men du sa förut när vi pratade vidare, 24 år i kommunen. Men jag förstår att redan innan vi hade dags flyttat till det här huset så har du suttit i det här huset tidigare. Men du har varit på en annan. Ja. Det var ju på civilförsvarstiden. Det var en skola här och jag blev anställd där 1979 och jobbade som civilförsvarslärare. Och vi satt på tredje våningen också och hade våra kontor där uppe. Och sen hade vi ju administrationen på första våningen och alla de deltagare elever som var inskrivna i civilförsvaret. De hade ju den här våningen som vi är på nu, andra våningen i huset, som ja, det var ju lektionssalar och det var dagrum och så. Så det har alltid varit liv och rörelse i det här huset? Ja, det har det varit. Sen har du haft en egen byrå, har jag hört talas om. Hur var det med den? Alltså som statligt anställd så kan man ju få titeln byrådirektör. Och de sista åren här på civilförsvaret så det var ju en trappa, en befordringsgång, och jag fick titeln byrådirektör, och den fick jag med mig när jag slutade här och började på länsarbetsnämnden i Eskilstuna. Så ja, jag har varit under några år byrådirektör. Jag jobbade på länsarbetsnämnden försvarsfunktionen och det var en extremt hög säkerhet. Vi hade löst av våra hårddiskar i datorerna, och när man hade jobbat färdigt så gick man till ett låst rum, låste upp till ett låst skåp, hämtade nyckel till ett annat låst skåp, och där i det låsta skåpet så fanns det ytterligare en nyckel som gick då till det
kassaskåp som man skulle låsa in hårddisken i. Så det var en väldig procedur för att inte den som obehörigt tog sig in skulle hitta den här hårddisken. När du vaknar upp på måndag då? Vad gör du då? Det blir inte så tidigt. Jag ska sova länge. Sen ska jag väl gå upp och ta lite lugnt. Och på sammanträde på eftermiddagen, jag ersätter i socialnämnden i Vimåker. Just det, du var lite politisk uppdrag. Ja, nu har jag tagit på mig det i höst. Och barn och barnbarn och ja. Resor och, ja. Och hus. Jag reser till Malta i november. Då får vi önska lycka till och så får du komma och hälsa på oss på Vimåker. Ja, det ska jag göra. Tack så mycket.